Ja, komm, ruf mal Springer voll, Jonas. Komm, Alicia. Komm, folge mal Papa. Komm, wir gehen aus, komm, wir packen mit Blick, oder? Ja. Von mir auch gesagt, oder? Siehst du melden, ja. Schala. Kan du vinka till publiken? Jag är ledsen, Alicia. Kan du vinka till publiken? Vi kör vågen. Det är bra. Vi kör dem. Kom här, så kör vi dem. Kom här. Klappa. Vi väntar på. Vi väntar på. Kan du klappa dem? Kom Alicia. Där är mamma, där är mamma. Sarah Millis, kör du mamma för där? Så det här Alicia. Grattis. Tack så mycket. Tack. Jag vill ha en kamera. Tack så mycket. Och tack för all glädje. Tack själv. Tack. Ja, en bild. Vill ni vara med? Jag vet inte, du får bära den. Ja, som så har vi på frågan. Tack så mycket. Mattias, du har skrivit kung och kukpassning här på Olympia. Hur känns det nu inåt inne i hjärtat? Ja, det känns lite sorgligt. Men tusan också, den där avvinkningen, annars skulle du satt ett mål också. Jag räknar det som ett mål. Ja, det gör vi allihopa. Ja. Alla hade en sak som är säker och all kärlek ni har gett mig genom åren kommer jag aldrig glömma. Tack så mycket. Tack Mattias Lindström. Lycka till. Jättehjärta! Och större hjärta än vad ni har.
Tack så mycket. Tack. Titta, vill du ha dem? Vi har en stycke blomma och sen var det 12 spelare som har fått en massa grejer. Snyggt, det var en massa. Tack så mycket. Tack så mycket. Titta. Vad har du på bär? Får jag bära? Jonas, vill du bära dem? Kan du bära dem? Komma. Inte foto på taliban. Det är klart det är. Det är klart det är. Det var fint. Ja, tack, tack. Jävligt bra. Ja, det var det. Titta. Tack. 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 Tack.